Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här, ja, det är Hitman 3 där vi ska till Kina och köra en mission story som heter All Seeing Eyes. Vi får se hur det är. End of an era, let's go! Gillar du det jag gör och vill stötta mig, ja, då finns Critical Figgen på Epic Launchen där spelet finns. Vi startar uppe på tak idag och det är en massa robotar där uppe. Vi får se vad som händer. Den här banan är ju så jävla cool också för att det är så otroliga kontraster. Det är en challenge att skjuta alla de här. Nu har jag redan gjort den, tror jag. Key item was destroyed. Aha. Vi får starta om den helt enkelt. Det här är för ett väldigt fin dialog. Den här tjejen står och väntar på en kompis. Och Hitman är väldigt snäll mot henne. Sen så i alla fall så kommer tjejen här alldeles strax. Och säger att ja, men jag tror det är hon i grönt där faktiskt. Eller hon är det nog. Ja, och så är de kompisar igen. Ja, fina små stories i spelet skulle man kunna säga. Ska vi upp dit då? För själva den här story missionen. Okay. That thing looks like a crashed drone. I bet it's connected to the facility. Why don't you scan it and I'll see what I can find out. Okay. So scan the drone. Drone is scanned. This thing is hooked up to Royce. Pings her if it's damaged. I can use a transfer from this one, but if you take down a couple more, I might be able to piggyback the message and gain access to Royce's phone. Okay. If only you had a sniper rifle, this would be the perfect vantage point to take down some drones. Find a sniper rifle. Av en tillfällighet så är det sniper rifle där. Trevligt. Hack Leviathan. Den har penetration massa. Det är en riktig supersniper här. Ska vi se. Hello drones. I'm drone in. Down. I just need to lock down the random sequence. Yeah. Give me a second. I specifically said I wasn't. Damn. Nilly had it. I need you to shoot more drones. Okay. And I'll lock the link. Got a lock. We can now listen in on Royce's phone calls. Royce here. Another drone just went down. It must be Hush doing this. Again? You scared him pretty bad last time. If you don't find out who's doing this and stop it, I'm coming up there myself. Nice shot. Keep it up and maybe Royce will make an appearance. Ah, sula. Det var svårare än jag trodde. Men. Ah. I want all roofs manned and two additional drones launched near Hush's penthouse. If they go down too, we know it's him. And then there's no more hiding. I swear he'll have to answer for this face to face. We okay. Make it more than we bargained for. De blir sura på varandra. Care of those drones near Hush. There may be a potential hostile. Jag hoppas att ni börjar. Ja. Rätt, hejdå. Whoa, kula! Pacify the bastard. Let's be very sneaky about this, yes? Han har något att kasta om det skulle skita sig. Svar nej. Får se hur de söker av det här taket. Tjush. Ska du gå här nu, eller? Ja. Okej. Det var där klart. Den här nissen då? Där är en, okej. Okay. Shoot the drones near the block, okej. Okay. Not bad. I'll keep the signal up a little while longer. Vi ser vad hon säger. Hoppas ni inte reagerar, va? Ja, gott.
Hush, you fucking idiot. How dare you take down my drones? What? I did no such thing. You sent your ridiculous drones to spy on me. We have a truce, and I'm not letting your petty insecurities allow you to stake me out. Lotus Passage, now! And I don't give a shit about your condition. Lotus Passage, for fuck's sake, Royce. I don't have time to cater for your stupidity. You don't have a choice. How do you think Main Branch would feel about you isolating yourself for weeks? Now, hush, the Lotus Passage. Well done. You've got two pissed off targets on their way to meet in the Lotus Passage. Kanske? Sounds like a lethal cocktail, especially with you in the mix. För att just den här just about to confront Hush in person. Snipern gick ju igenom saker. We want to hear this 47. I've managed to get a hot mic hack on her phone. Enjoy the show. Damn you, Hush. This is ridiculous, Royce. Uh-huh. I didn't touch your drones. You liar. You lie about everything. You're deliberately Aww. Trying to mess with me. Get me off balance to screw up my presentation. No, you're the one who screwed up, Royce. We had a truce. You promised you wouldn't spy on me again. I said I didn't mess with your drones. But now you make me wish I had. Yeah, right. Those drones are just the half of it. Your condition? Bullshit. Your sneaky secrecy? Fuck that. You've crossed a line here and there's no going back. I want to see what you're up to in there. I've crossed a line. You're out of your mind. You're obsessed with me. Look at yourself. Is that safe? Good. That's it. Keep your voice down. Take care of Hush and we can get to the core. Det kunde gått bättre. That's both targets down. Damn you, Hush. This is ridiculous, Royce. I didn't touch your drones. You liar. You lie about everything. You're deliberately trying to mess with me. Get me off balance to screw up my presentation. No, you're the one who screwed up, Royce. We had a truce. You promised you wouldn't spy on me again. Okay, here we go again. Nu ska vi ta lite lugnt här. But now you make me wish I had. Yeah, right. Those drones are just the half of it. Your condition? Bullshit. Your sneaky secrecy? Fuck that. You've crossed a line here and there's no going back. I want to see what you're up to in there. I've crossed a line? You're out of your mind. You're obsessed with me. Look at yourself. Is that sane behavior, Royce? Så ja. In one go. Boom shack. You are good. My turn. Just give me a second and I'm in. You can now access the core 47. Så den dörr här var behändigt. Har det gött. Hejdå. Och då får vi Silent Assassin. Vi får vad heter det, Suit Only. Det är perfekt. Sniper Assassin, Suit Only, Silent Assassin, Suit Only, The Classics och All Thing Ice. Och massa andra saker som tidigare typ Chameleon. Bullet points. Så där ja. Boom, vad låser vi upp då undrar jag. 9 minuter, det är inte jättebra tid säkert. Men det jag är nöjd, det var en snabb, kul story. Så säger jag, vad tyckte ni? Lämna gärna en kommentar. Det kommer ju också en massa killemål, det kan jag lova er. SMG Raptor Covert, okej. Okay. Side Alley, Facility Ventilation, The Block, Balcony. Okej, okay. I'm satisfied. Nästa gång så kommer vi köra The Farewell. Som jag faktiskt spoilat mig själv lite på. För att det finns riktigt coola mission stories där vi ska completa. Så att planen jag har är att completa den här sista banan. Och sen så kanske vi börjar med lite kill them all. Det låter väl bra, eller hur? Glöm inte tumma upp det här klippet. Glöm inte prenumerera om inte redan gör det. Som sagt, spelet. Det finns på Epic Launchen. Använd Creator Code Figgis. Så hjälper ni mig också om ni ändå ska köpa spelet liksom. Vi ses i eftermiddag. Och då blir det faktiskt något helt annat. Ha det gott nu. Hej då!